Vi ska se om Mr. Rob Halford tar till vår ordinarie sångare Emil och komma tillbaka till scenen. Emil! Har grömmare sångare! Emil! Wow! Över till Rob Halford i foajén! Vad fan, pratade du med henne? Ja, nej, jag frågade vad han glömde mådde. Vad sa han då? Ja, så det var bra! Vad kör vi nu då? Bra! Lite purple! Lite deep purple! Yeah.
Thank you.